Hej och hå! Vill ni höra fler historier av verkliga livet? Det finns många historier. Man blir aldrig förundrad att... Ja, men är det lite sjukt vårt samhälle? Varför håller folk på med vuxenmobbning, barnmobbning, kränkning, rasistiska inslag, häxjakt, våldtäkt, mord, förföljelse, slagsmål, misshandel? Ni vet den här mannen som öppnade bildörren när jag skulle köra till en endurobana. Herr Larsson, med ett S i Larsson. Han har gjort massor med grejer genom livet. I början av min endurokarriär ute på Revingehed, så efter några år så började hela enduroverksamheten förfalla. Ingen höll i någonting. Det gick liksom vind för våg. Vi hade inga körtider. Det kom inte ut någon agenda på någonting. Och kreativ som jag är, så samlade jag ihop tre andra killar. Så vi tog tag i detta. Och liksom startade upp igen och fick till det här att bli en bra förening. Ett bra avtal med militärmakten. Jag åkte till P7 och satt tillsammans med en kapten och bokade dagar. Och jag försökte alltid boka så mycket jag kunde överhuvudtaget på alla tillfällen på alla körområden vi kunde ha. Och det gick ju liksom ett tag där och sen så fick vi lite mindre körtillfällen. Och då var ju han, den här Herr Larsson på den tiden, en cowboy. Vi kallade han för Skudden. För att han var som en vilsen skuddmissil. Ni vet de här skuddmissilerna som inte hittar hem överhuvudtaget. Hans seende var liksom som ett sugrör. Så skulle man stoppa honom vid någon träning eller någonting sånt, så var det alltså risk för hälsa, för han såg ingenting. Han bara gasade. Och Herr Larsson tyckte då att vi skulle vara cowboys. Vi skulle skita i, förlåt mig, vi skulle strunta i, heter det istället, militärmakten. Vi skulle köra kors och tvärs över hela Revingeheds övningsområde. Det skulle alltså vara svartkörning. Och det var många som höll på med det här med svartkörning. Inte jag. För jag vill att det ska gå rätt till. Jag vill att det ska känna mig tillfreds. Jag vill ha en bra slinga att träna på. Jag vill ha bra förutsättningar att träna på. Så jag motade Ulle i grind hela tiden. Att nej, det här går inte det här grabbar. Det här går inte. Men Skudden, han var en skuddmissil. Och han ville köra. Så småningom så blev han ju vice K-chef och han har ju fortsatt trots sin, nu snart han är 70 år, med vuxenbombning, med häxjakt, med förtal. Han ljuger givetvis också. Jag har en väldigt nära bekant som har haft lite saker och ting med honom att göra. Den här personen säger han är hal som en ål, och jag brukar säga att ja du, han är en man som jag inte tål. Nu är han ute och fiskar med krokar runt om i hela Enduro-Sverige för att ställa sig själv i gode dagar. Ställa föreningen FMCK Malmö i gode dagar. Ni vet vad som har hänt med han, den här Johan Sandström. Han som skulle göra allt mellan himmel och jord, och han var till och med kassör vid det tillfället när han säger sug min feta röv och jag ska du fesa min hustru. Och Bjärmo som då var lite kapten och fick agera målvakt och mota bort Lennart. Och så nu Herr Larsson som är ute och fiskar på alla vatten och försöker få sympati för FMCK Malmö. Men det är ju, jag brukar säga att det är en jävla skitförening idag. De åstadkommer absolut ingenting. Jag och Jonas Engdahl, inte JE68 utan en annan Jonas Engdahl, var de två som drog igång pansartrofén 2001 igen. Jonas och jag gjorde också ett Java-res där vi utmanade svenska Java-klubben i ett fantastiskt roligt res. Jag själv ensam gjorde
ett race 2008 som heter och finns på YouTube. Black Hole Extreme Race. Finns två filmer om detta. Jag gjorde allting själv. Det har aldrig varit så mycket publik på Revinge Härd någon gång genom historien som det var på Black Hole Extreme Race. Fantastiskt roligt äventyr som jag gjorde helt själv och kom på helt själv. Jag väntade på detta i många, många år, men det kom aldrig någonting. Idag har föreningen otroligt mycket folk, men det är ju som många säger, det är en grillkorvs- och fikaklubb. Och så gör de ett 6-timmars res på en bana som är så snabbåkt så att det är nästan risk för hälsa och välstånd. Nej, herr Larsson, det är ingen man som jag överhuvudtaget tillsammans med Björn och tillsammans med Johan Sandström vill ha att göra med resten av livet. Alltså, hela YouTube ligger öppen för att göra filmer. Jag har över 700. Jag gör endurorutan. Jag har en sida till som handlar om tvåtakts Yamaha-motorcyklar. Och jag håller på med kreativa saker hela tiden. Att vara en häxjaktsdrivare som ligger på och piskar en liten klick människor till att göra det som är det absolut allra sämsta vi kan hålla på med. Precis som jag tänker på våra barn, va? Som får utstå sånt här med sina vänner och kompisar eller vad nu är omkring sig. Och så håller en man som är snart 70 år. Snart 70 år. Och som har doktorshatt. Och den finns inte längre. Den är så långt ner i avgrundens djup. Den har alltså blivit kastad tillsammans med ringen. Som Frodo kastar i Mordor. Där är herr Larssons hatt. Och den finns inte ens aska till den. Det är så vidrigt det hela. Jag kommer aldrig att vika en enda tum ifrån allt detta som jag har nu gått till polisen med. Till Rättscentrum i Malmö och lämnat in anmälan emot kapade Facebook-profiler, dubblerade. Alltså det är farligt, det är olagligt, det är straffbart. Häxjakt, mobbning, förtal, kränkning. Och det håller alltså den här mannen på med, herr Larsson. Alltså det är fruktansvärt. Att han inte skäms. Att Karen inte skäms. Ja, nu har jag blivit uppbjuden till Rödeby Endurobana. Till mina goda vänner där uppe. Och de är så fantastiskt trevliga. Och jag har många i hela Sverige. Som håller med mig. Och jag kommer aldrig att släppa en endaste tum ifrån allt detta elände som finns. Och det var som polisen sa inne på polisstationen nu i söndags. Det är bara detta det handlar om idag. Och vad säger gemene man? Blanda inte in mig. Det rör inte mig. Jag vill inte ha med detta att göra. Jag tar gärna upp mobiltelefonen och filmar allt elände. Förtappat. Stå med mig. Tjingeling.